Ja, då ska ni vara välkomna tillbaka till Villas webbstudio. Med oss ikväll har vi Kristoffer Abrahamsson som precis har avslutat returmötet i kvartsfinalserien mellan Villa och Hammarby. I första matchen uppe i Stockholm så blev det Villa seger med 6-4 och här i returen så blev det komfortabla 8-3. Kristoffer, berätta lite om matchen. Jajamän, vi har en ruskigt bra defensiv som bygger upp allting. Och sen får vi ställa om på dem och de måste jaga mål och när vi får de första målen så känns det ganska säkert och vi kan styra matchen och dra ifrån till slut. Ja, för det var ju komfortabla 5-0 redan i halvlek här och det kändes ju faktiskt avgjort redan då. Det stämmer. Vi fick de första målen när de kände att de behövde jaga mer mål och då kunde vi bara kontra och vänta ut dem. Och nu väntar erkänt duktiga Edsbyn i semifinal. En semifinalserie som drar igång redan på torsdag här hemma i Sparbank Lidköping Arena. Redan nu, några tankar om det? Det stämmer. Det blir en mycket tuffare match, tror jag. Edsbyn är ju en av favoriterna i år. Vi också givetvis, men det känns som att det blir tuffare än den här matchen nu. Vi siktar på att kunna slå dem här hemma så vi har lite att gå på bortaplan. Har ni satt upp några mål internt i laget för hur långt ni har bestämt att ni ska gå i vinter? Vi hade som mål att komma topp 2 i serien. Och sen så efter det så satte vi upp semifinal. Och nu är vi här så att nu har vi allt att vinna, kan jag känna. Och ni blev ju också 2 i serien, precis som du sa där. Edsbyn som sagt, ett lag som har varit med där uppe i toppen ett antal år. Ni var i slutspel även i fjol. Hur mycket påverkar det att man har lite rutin i såna här matcher? Det är jätteviktigt. Sen så tycker jag att vi har ett ganska ungt lag ändå. Vi har, de flesta som är med har ett år kvar och spelar juniorålder sen. Så att, men de har ju varit med nu, de var med förra året och de spelade även J18-slutspel förra året. Så att, jag tycker att vi har ganska bra rutin. Sen har ju Edsbyn några duktiga spelare som är med i A-laget och kör, men vi får väl se vad de har för lag och hur det går. Ja, det kommer bli spännande att följa er i fortsättningen här utav serien. Slutligen, det var mycket folk på läktarna här idag och det förstår att det känns extra roligt. Jättekul. Det var ju något nytt för allihopa här nästan, tror jag, förutom Simon kanske. Och några av likespelarna som kanske haft lite folk tidigare, men det var jättekul. Hoppas det kommer mer på fredag, eller på torsdag. Ja just det, för på torsdag då smäller det igen, då är det alltså dags för semifinal för J20. Man möter då Edsbyn och vi hoppas på en lång och trevlig säsong både för Villas A-lag och J20.